Ja, det var alltså Anna-Karin Hatt och med mig här i soffan har jag Maria Färm, gruppledare för Miljöpartiet. Varmt välkommen. Tack. Du, vi ska kika på ett litet klipp på hur det såg ut i söndags. Här står också en grön hjälp och stort tack till dig. Ja, det var ett tufft valresultat för Miljöpartiet. Men ni kom in i riksdagen med viss marginal, så att ni behöver inte riskera de här mandaten som flyttas fram och tillbaka nu. Hur är känslan så här ett par dagar efteråt? Nej, men det känns väldigt bra. Alltså, det är klart att vi var besvikna över att vi inte blev ännu större. Men vi visste ju att vi hade haft en väldigt tuff tid under flera år där vi har legat väldigt nära spärren. Vi visste att ingenting var självklart och vi visste att vi skulle vara tvungna att kämpa väldigt hårt under hela valrörelsen för att faktiskt kunna finnas kvar och kunna påverka och kunna stå upp för dem värderingar och den politik som vi vill att Sverige ska föra. Så att vi var väldigt glada att vi kunde spurta under slutet av valrörelsen, att vi faktiskt fick ett stöd och kom in i riksdagen. Jag är väldigt stolt över alla som verkligen la ner allt under den sista tiden på att kämpa, prata med alla de kände, liksom, trycka på för de frågor som vi tycker är väldigt viktiga. Föra fram liksom, miljö- och klimatpolitiken, att vi verkligen behövs, att det inte finns något alternativ. Det är inte andra partier som kommer prioritera de här frågorna och att man verkligen behövde rösta grönt för att kunna få en hållbar medmänsklig politik. Mm. Idag så höll Alliansen först en presskonferens där man bjöd in till samtal med Socialdemokraterna. Sen så höll Stefan Löfven en presskonferens där han sa ungefär absolut inte om det gäller regeringsbildning. Kan man tolka i alla fall. Miljöpartiet, har ni fått några förfrågningar från något parti om för samtal nu efter valet? Ja, men det som är det huvudfrågan som diskuteras just nu, det handlar ju om hur talmannen ska utses. Och där har ju vi varit väldigt tydliga både innan och efter valet om att vi tycker inte att det är rimligt att det är Sverigedemokraterna som ska utse talman, eftersom det också är talmannen som ska utse regeringsbildare. Så om man faktiskt lämnar det till Sverigedemokraterna att avgöra vem som ska utse eller vem som blir talman, då ger man också Sverigedemokraterna inflytande över vem som blir nästa regeringsbildare. Att de kommer använda sin vågmästarroll då och få välja. Ja, precis. Och nu har ju, eller Alliansen har ju sagt att man, tidigare sagt i alla fall, att man vill föra fram ett eget namn även om man inte är största block. Mm. Och då blir det ju så att man lämnar till Sverigedemokraterna att få det inflytandet över nästa regering. Och där har vi ju sagt att vi tycker att det är rimligt att de demokratiska partierna som faktiskt har sagt att man vill stå upp för anständighet, att man inte vill ge Sverigedemokraterna den typen av inflytande, att man faktiskt sitter ner och samtalar om vem det är som ska bli nästa talman. Att det är en person med brett förtroende. Ja. Har ni fått något samtal eller bjudit in till något samtal över blockgränsen om det här nu sen valnatten? Det är någonting som vi har varit tydliga med att vi skulle vilja se. Sen får vi se vad som kommer ut av det. Mm. Vi hade ett gruppledarmöte i riksdagen idag till exempel. Det är inte någonting som var uppe på den agendan utan det handlar om helt andra saker. Mm. Men jag hoppas och tror att det är flera partier som inte vill ge Sverigedemokraterna den typen av inflytande utan man faktiskt försöker hitta en annan väg framåt så att man inte direkt gör precis något annat än det som man har sagt under valrörelsen. Sen så är vi också tydliga med att vi vill fortsätta i regering tillsammans med Socialdemokraterna. Att vi gärna skulle se att den breddas. Vi ser att vi har ett komplicerat läge. Det kommer säkert krävas svåra diskussioner under lång tid men vi kan också även om inte rösterna är helt klara, men som det ser ut nu så är också det rödgröna blocket det största blocket. Och där tror vi att just partier behöver sätta sig ner och fundera på hur man kan bilda ett alternativ som inte är beroende av Sverigedemokraterna, inte på något sätt ger Sverigedemokraterna inflytande. Och där kommer det nog krävas att många partier diskuterar de här frågorna. Mm. Vi ska återkomma till den, men jag vill inte släppa det här gruppledarmötet som du pratade om alldeles nyss. Kom ni fram till någonting i hur ni ska resonera? Nej, det handlar mest om praktiska saker inför riksdags. Så det togs inte upp någonting alls om den? Nej. Hur var stämningen mellan gruppledarna så här efter valet? Ja, vi brukar ju ha gruppledarmöten. Mm. Så att det påverkar inte att det precis var ett riksdagsval? Och nej. Det på något sätt, nej. Anna-Karin Hatt, när hon var här precis nu så sa hon att tids nog så kommer Alliansen höra av sig till MP. De sträckte ut en hand för samarbete till Socialdemokraterna idag. För de har inte gjort det redan, antar jag. Om regeringsbildning på något sätt. Nej, nu är ju talmansfrågan den som är liksom först i den typen av diskussioner. Och därför, det är ju principfrågan handlar ju om, ska man ge Sverigedemokraterna ett inflytande på det sättet eller inte? Så det är ju det som är
det som ligger närmast. Mm. Om Alliansen skulle vända sig på samma sätt som de gjorde till Socialdemokraterna idag, om de skulle vända sig på det sättet till er och vilja då diskutera sakfrågor men eventuellt då ett gemensamt regeringsunderlag, hur skulle ni förhålla er till en sån fråga? Det vi ser ju är att det rödgröna blocket är det som är störst, att vi gärna vill fortsätta i regering tillsammans med Socialdemokraterna, men att det samtidigt säkert skulle krävas diskussioner med andra partier också. Mm. Det som jag tyckte liksom, konsekvensen av dagens utspel var, det handlar ju snarare om att Alliansen försöker lägga bollen på Socialdemokraterna att vara någon typ av regeringsunderlag, samtidigt som det faktiskt är så att principen om att det blocket som är störst är liksom huvudalternativet är någonting som har gällt ända fram tills nu. Så här gör man ju sväng med om helt och hållet. Så vi tycker ju att det är väldigt rimligt att vi fortsätter tillsammans med Socialdemokraterna, men självklart så är det viktigt att man har ett större stöd, att man också har ett alternativ som innebär att man har stöd för budgeten i riksdagen, så att det inte nästa steg är att Sverigedemokraterna har inflytande över budgeten eller kan avgöra huruvida en regering kan sitta kvar eller inte på grund av om budgeten faller eller inte. Och det är också någonting som inte riktigt som jag inte riktigt förstår med Alliansens utspel idag, där om de nu vill bilda en regering så är det fortfarande så att det är svårt att se hur de skulle kunna få igenom sin budget utan stöd av Sverigedemokraterna i december. Och det är någonting som jag inte har sett att de har svar på. Om det skulle innebära att Sverigedemokraterna blev utan inflytande på det sättet, skulle ni kunna tänka er att sätta er i en regering med Alliansen då? Om det har gått så pass många rundor så att det är som återstår egentligen. Nej, men vi har varit väldigt tydliga med att dels att Sverigedemokraterna såklart är helt utslutna. Vi vill inte att ett parti som är verkligen har visat sin liksom, rasism helt öppet under valrörelsen, som vill inskränka grundläggande demokratiska, eller förändra den liberala demokratin, inskränka pressfriheten och verkligen splittra samhället. Det där är inte tydligt, men det är mer Alliansen som jag tänker på. Men också att Ulf Kristersson som statsminister, att det är Moderaterna står för en politik som är otroligt långt ifrån det samhälle vi vill se. När de vill till exempel skära ner i miljö- och klimatbudgeten, de tar inte miljöfrågorna på allvar. De vill inskränka asylrätten och det är ingenting som vi vill stödja, utan vi vill fortsätta tillsammans med Socialdemokraterna. Vi ser gärna att vi diskuterar många partier nu för att ta ansvar för det här läget. Säkerställa att Sverigedemokraterna inte får inflytande. Men dörren för att på något vis bilda en regering med Alliansen är helt stängd från Miljöpartiets sida, tolkar jag det rätt då? Ja, det är inte aktuellt överhuvudtaget, utan det vi vill göra är att se att andra partier har samtal framåt. Mm. Idag tror jag var i en text i Svenska Dagbladet så var det flera riksdagsledamöter från Miljöpartiet som krävde att partiet skulle ha en extra stämma för att då eventuellt utse nya språkrör. Det såg ut så här. Och då menar man att efter det dåliga valresultatet så behövs det kanske testas om språkrören behöver förnyat förtroende. Vad säger du om det här kravet? Ja, så jag tycker att det låter som samma kritik från samma personer som har förts fram många gånger. Jag är otroligt imponerad över den valrörelse vi har haft, över den fantastiska insats som våra språkrör har genomfört. Så jag är helt säker på att förtroendet är väldigt starkt för språkrören. Mm. Sen har vi en kongress inplanerad i maj. Så vi har ju kongress varje år. Mm. Och det är klart, ja, de här vill ju ha en tidigare nu. Ja, uppenbarligen. Men det kommer ju inte hända. Det är helt utslutet. Ja, jag ser det som att kongressen i maj, det är någonting som vi planerar för, och vi är också väldigt stolta över både hur våra företrädare har kämpat genom hela valrörelsen, räddat oss kvar i riksdagen, och alla våra medlemmar som också gjort sitt yttersta för att vi ska kunna finnas med, kunna fortsätta påverka politiken i riksdag och regering, och det är det vi arbetar framåt med nu. Mm. Det är väldigt ovisst och ganska låst i svensk politik som det ser ut nu. Du säger att ni vill bilda regering med Socialdemokraterna, men det räcker ju inte för att få en egen majoritet. Vad är Miljöpartiets lösning på det här låsta läget som vi ser nu? Nej, men vi tror att vi behöver samtala, inte minst över blockgränserna. Och vi tycker ju att det inte det kan finnas poäng att till exempel bredda regeringen, och då är det inte minst de partier, Centern och Liberalerna, som har faktiskt varit tydliga med att de inte vill se att Sverigedemokraterna ska få ett avgörande inflytande. Eller ska få ett inflytande överhuvudtaget. Varför tror du att Centern och Liberalerna skulle gå med på att
splitta alliansen och går över till S och MP? Nej, det får vi helt enkelt se. Det är ganska låsta positioner. Det är ett komplicerat läge. Och det skulle mycket väl kunna ta ganska lång tid. Men jag hoppas att flera av de partierna som ändå är öppna för att man vill hitta någon typ av lösning. Man vill se att Sverige ska kunna styras framöver. Man vill se en anständig humanistisk politik som inte ger ett så extremt parti som Sverigedemokraterna som att de ska få inflytande över politiken. Att det faktiskt betyder någonting även efter valet. Men det är klart att det kanske kommer att ta lite tid. Jag tror inte det skadar att man också hinner sova på saken så att säga och fundera sig fram till en lösning. Men jag tror att grunden är att man måste kunna samtala med varandra och försöka ta steg framåt så att man kommer till ett läge där det inte bara blir pajkastning utan där man kan försöka hitta en väg som gör att vi kan få ett stabilt styre som grundar sig på humanism även de kommande 4 åren. Skulle ni Miljöpartiet i något läge kunna tänka er att sätta er i en regering där Vänsterpartiet ingår? Det verkar inte vara särskilt aktuellt. Jag har bara följt idag att Vänsterpartiet förvisso inte utesluter att sitta i regering men inte heller kräver det. Nej, men om ni skulle kunna tänka er om det är... Jag tycker att vi har ett väldigt bra budgetsamarbete med Vänsterpartiet. Skulle gärna fortsätta med det budgetsamarbetet. Men kan ni tänka er att sätta er i en regering med Vänsterpartiet? Om det nu skulle bli ett sånt skarpt läge? Det är ingenting som vi har uteslutit. Man måste väl komma ihåg att en regering behöver också kunna få igenom budgeten i riksdagen och liknande. Så att det är därför som det finns en poäng att söka ett lite bredare stöd för att inte hamna i det läget som vi har haft den senaste mandatperioden där det har varit något svårare. Så hellre kanske Vänsterpartiet en del av alliansen eller vad skulle ni föredra? Min poäng var att det är viktigt för nästa regering är att det är en regering som faktiskt också kan få igenom sin budget och att det inte är avhängigt av vad Sverigedemokraterna gör. Utan att man faktiskt ser till att man kan driva en politik som innebär att de inte får något inflytande. Och då behöver man ju ett något bredare stöd. Och med din erfarenhet, vad kommer att hända resten av veckan, nästa vecka? Vad är nästa steg? Jag hoppas såklart att seriösa diskussioner kan komma igång. Att vi hamnar i ett läge där vi faktiskt kan komma överens om talmansvalet. Att det inte blir så att det är kandidater mot varandra, att det är en splittring. Utan att vi faktiskt kan komma överens om en person som har ett brett stöd. Som många känner förtroende för. Så att det inte blir den första frågan som Sverigedemokraterna får inflytande över. För jag är rädd att om det är den första frågan, då kommer det följa fler omröstningar som Sverigedemokraterna får avgöra. Mm. Och den viktigaste anledningen, eller en väldigt viktig anledning till att vi är kvar och att vi är med i EU för att säkerställa att ett rasistiskt parti inte ska få den typen av inflytande över svensk politik och svensk regering. Och sista, när har ni nästa gruppledarmöte för att då diskutera talmannen? Nej, när det är nästa gruppledarmöte, det är ju planerat till efter talmansomröstningen. Så är det alltid. Stort tack för att du kom hit.